Hold a gas mask. Oh, he's the most to be there, really. Not yet. Kolla ut av vänster nu, det andra fönstret. Akta sen att det kommer upp på huset. Är det sant? Är det sant? Han är SR, han är SR. Den andra. Så här enkelt. Jävla kille. Ha ha ha.